helt otroligt. Idag sitter vi här med en ny challenge och det är pie face. Och vad innefattar det? Att man ska få grädde i ansiktet. Ja, mer eller mindre. Som alla andra som redan gjort den här så blir vi bara väldigt sega på bollen. Ja. Men det gör ingenting för det, vi sparar liksom det roliga till sist. Det blir lika roligt ändå. Jag är jätterädd. Nej, du vill inte ha någonting i ansiktet. Nej, det vill jag inte. Men reglerna är jätteenkla. Du snurrar på den här lilla brickan som du får med. Och så får du en siffra helt enkelt. Fast vi kommer ändra lite. Vi kommer inte göra halvsnurra som man kan göra. Vi kommer inte köra efter de reglerna som finns. Nej, vi kommer bara snurra och köra det som står. Ja. Och sen den som får 25 poäng först är vinnaren. Så för att göra lättare för oss så skippar vi att vi kan ändra hur många snurrar vi väljer att ta. Ja. Är du redo? Ja, jag är redo. Men nu ska vi ju avgöra den som börjar. Så sten, sax, påse. Ja, eller så snurrar vi på den här brickan som vi har fått. Och den som får högst börjar. Okej. Okay. Okej. Okay? Ska du vill jag börja snurra? Jag. Okej, okay, du börjar snurra. Du fick en tvåa, det här är inte bra. Jag fick en femma, så jag börjar. Ja. Eller det kanske är bra att du börjar. Nej, jag tror inte det är bra. Okej, okay, då är det jag som börjar att snurra och se hur många jag får. Så vi börjar fylla på med lite grädde här. Här på heter det. Det är bra så tror jag. Ah, jag vill inte! Okej. Okay. Och det är kanske jag som ska börja, så varför är jag så sjukt nervös? Du är min tur då, kör vi. Nej men gud. Jag fick en fyra. Alltså jag är jättenervös. Mm. En. Ah! Jag vill inte. Mm. Ja, dubbla. Jag klarade den helt. Får man dubbla poäng? Ja, okej. Jag trodde att man bara fick alltså 4 poäng. Nej, det är, du får dubbla om du klarar den hela omgången. Nu har jag 8 poäng. Då är det Evelinas tur att snurran. Hon fick en 3. Alltså den kommer ju träffa mig, jag vet det redan. Alltså jag vill inte göra det här. Framåt, ja. Fail. En, två. Jag ser inget. Ah, det svider i ögat. Jag får papper. Ah, mitt öga, vad ont det gör. Ah. Kan du hjälpa mig? Dra inte för mycket på mitt ögonbry, då kommer jag ta en ögonbry kvar sen. Ja men gud vad du smetar. Men jag vet inte. Kan jag få? Disco. Kan jag få nytt papper? Jag ser inget. Det var där sminket. Sådär, då står det 8-0. Då får du gräddet och så får du gräddet. Det här är ju den nya. Nej, så det är bara kötta på. Det är du som kommer få det på det. Nej, det är det inte. Så då, nu är det min tur. Nu kör vi. Vad får jag? Vad får jag? Vad får jag? Jag får en 4 igen. Okej. Okay. Alltså jag är så körd. Mm. Mm. Men vad? Då har jag 16 poäng. Alltså jag tror att den här är så här sinkad på att jag ska få den på mig. Vad har du gjort med den? Nej, ingenting har jag gjort med den. Du får en... Nej, snurra igen. Det är mellan 5 och 2. Jag kan inte få en 2. Snurra igen. Fick en 4. Men seriöst! Jag vill inte vara med! Nu ser framåt. Det är du som kommer få det på det. Nej, det är det inte. Ja, men seriöst. Kan jag få papper? Droppade det precis på min tröja? Nej. Varför måste jag få det i ögonen?
Snyggt. Nej, men nu är fan... Åh, oh, nej! Åh, god, det är riktigt. Fin. Nej, på min nya tröja. Jaha, då vet jag ju någon som behöver tvätta idag. Okej, okay, vi gör så. Hur många räknade du nu? Ja, jag räknade inte ens. Jag har kommit fram till att när han börjar, då har han gjort det så många gånger. Så att det är liksom planerat i den där maskinen att den kommer träffa mig. Alltså han har fuskat. Så nu ska vi göra stensakt på sig om vem som får börja, så kommer jag klara med det. Mm, så 16-0. En gång eller? Ja. Okej, okay. Stensax på sig. Men alltså seriöst! Okej, okay, vill du börja? Eller ska jag ta början? Du vann ju, så det är du som börjar. Ja, jag vet. Jag vill börja. Okej, okay, då får du göra igen då. Tack. Varsågod. Varför känns det som att jag kommer förlora ändå? Hur många fick du? Du får... Två. Nu kanske jag faktiskt klarar mig om inte du får en tvåa sen. Nej, jag får få den på mig i alla fall. Så. Tar jag den här lilla grejen här. Alltså, ser ni hur vacker jag är i mitt face? Jag fick till 4 då alltså. Okej, okay, det är min tur. Det ser ut som att jag har gjort någon form av krigsmålning. And I see a whole army of my countrymen. Jag får en... Femma. En 4. Nej! Ägd. Men det träffade ju inte... Snyggt. Tack! Men hallå! Nej, förlåt. Jaha. Det gick ut så fan. Herregud. Ja, men du lyckades bara fånga den. Ja, men. Fan vad kladdigt. Ja, det är det jag säger. Det går inte att få bort. Det sitter i mina ögonfransar och det bara svider hela tiden. Sådär ja. Då står det fortfarande 16 till mig och... 4 till mig. 4 till dig, ja. Helt otroligt. Ja, så kan man också. Men är det klart? Nu är den klar. Så. Herregud. Vänta. Men vad gör du? Nej, nu! Vem ska börja nu då? Stensax på sig eller? Ja, visst. Stensax på sig! Stensax på sig! Nej! Jag är inte sten! Okej, då är det jag då. Ja just det, det var du som började då. Eller du får ju bestämma själv. Okej, jag kör. Jag får en 4. Fan vad du gillar 4. Oj, vad jag svär. 1, 2, 3, 4. Ja! Jag kommer få den på mig nu! Nu säger jag 8 då. 16. 16 plus 8. Det är 24 då har jag. En 2. Jag kanske klarar mig. Nej. Ni som har kollat här nu ett tag vet ju hur många gånger jag behöver snurra för att den ska träffa mig. Jag vill inte ha det här i mitt face för att om någon anledning så träffar det bara mina ögon. Nej. Ah, jag vill inte! Kom igen. Nej! Ja! Nej! Då har du 8. 8. Okej, okay, vi kör. Hur mycket poäng ska vi köra till? Vi kör till 30, så ändrar reglerna från 25 till 30 helt enkelt. Ja, så... jag vill bara inte förlora det därför. Nej. Jag får en 3. Du kommer få den på det. Jag hoppas det i alla fall. Vänta, 6. Klarar jag detta så vinner jag. Nej. Jag har 24. Den. 2 3. Ja! Okej, sista domen då? Nej, om du redan har vunnit så behöver inte jag köra den sista. Jag tycker du ska köra den sista. Nej, det är så ont i ögonen. Nej, jag tycker du ska köra den sista. Gud, ställ dig upp! Alltså, jag gråter! Alltså, seriöst, hela tröjan! Åh, herregud! Men jag trodde inte du skulle släppa ju! Men, min nya tröja!
30 poäng. Och jag har skrattat så att jag gråter. Oh. Och Evelina vann på årets klantigaste YouTuber. Jag tycker faktiskt att jag borde få pris för det. Ja, jag tycker ni det här challengen var rolig, så ge en fet tumme upp. Men vi kör den inte igen. Nej, inte med oss i alla fall. I så fall får det bli med andra. Åh, oh, det går ju igenom. Nu har jag på helt... Men! Jag ska orka det. Det är så klantigt. I alla fall, gillar ni den här challengen så ge den en tumme upp. Och glöm inte att trycka på ringklockan så ni får notifikationer när jag lägger ut klipp. För annars kommer ni liksom inte få veta det. Så dela klippet och så får ni ha en otroligt bra helg. Och så som alltid, pizza! Hejdå! The wind is blowing through her hair. We like to head out on the road. And you know we don't really care. Cause we're just doing what we want. She likes it when I treat her good.